Okej, vänta. Gör igen, gör igen. Gör igen, kom igen. Alltså, vad gjorde hon? Vad gjorde hon? Bra. Gör igen. Nej, men kom igen. Hon stoppar in hela hubba-bubban i munnen. Då kan jag. Nu får jag vänta om jag, för då kan jag aldrig. Oj! Nej, jag ville smälla den där i ditt ansikte. Sätt ut på jorden. Det var. Aj, aj, pam, pam, pam. Aj! Vilken tid är vi i lektion? Vänta, jag ska göra en sista bild av Ellen. Ja. Jonis, bort. Åh, vänta! Men Louise! Vänta. Alltså, vart är Jakob? Vart är Jakob? Men... vart är Jacke? Vad fan var det där? Det såg jag inte. Men jag kunde i alla fall fått hälften. Då hade jag inte behövt äta upp allting. Ja! Men den där var inte stor. Oj. Alexandra goes wild. Okej, sista. Kommer du upp på YouTube? Du har en prick där. På näsan. Men när börjar lektionen? Kolla i ditt skåp. Mitt skåp? Jag har ner skåp. Nu sitter kvar. Kom på. Vad har vi? Nej, fel papper. Just fan. Och sen ska jag. 12:30. Vad sa du? 12:30. Vad är klockan? 12:30. Är det 15 över? 15 över. 17 alltså, men. Men det säger du igen. Ha ha ha!